Utgå från, ska vi titta på A. Utgå från 3 upphöjt till 7. Och sen dividerar vi 3 upphöjt till 3. Skulle vi skriva den i faktorform, så 3 multiplicerar med 3, multiplicerar med 3, multiplicerar med 3. Oj, vad många. En gång till. Så, dividerat med. Och sen skulle vi förkorta. Den är lika, så blir det 1. Den är lika, blir det 1. Och den här blir 1. Så har ni bara 3 upphöjt till 4. För, som de säger, skriv sedan svaret som en potens. Det var den. B. Vi har 2 upphöjt till 7. Vi vidare med 2 upphöjt till 4. Så vi gör exakt samma. Skriver med den. Behöver inte prata, eller hur? Om vi gör den till 1, den till 1, den till 1, den till 1. Så får jag, eller får vi 2 upphöjt till 3. C. Vad skulle stå i rutan? C. Då var vi 4 upphöjt till 5. Det där är 4 upphöjt till 2. Är lika med 4 och sen rutan där. Om ni kanske ser redan nu är att vi subtraherade exponenterna. Så länge de är samma bas. Här 7 minus 4, det blev 3. 7 minus 3, 4. Här 5 minus 2, det måste vara 3. Titta på D. Skriv med ord en regel för division och säga om jag dividerar två tal i potensform med samma bas. Det är viktigt den där, att det ska vara samma bas. Subtraherar jag. Jo, exponenterna. Så när man adderar, när man multiplicerar, så adderar man. När man dividerar, subtraherar man istället.